Hej allihop, Johan Olsson här. Här kommer mina tre bästa tips för att få ett lyckat och kul Vasalopp. Nummer ett, sätt i er ordentligt med energi innan. Och då snackar jag inte bara om pasta och ris och potatis, för det kommer bara göra dig trött och att du sover dåligt. Utan försök att sätta i dig även flytande kolhydrater, alltså äppeljuice, apelsinjuice. Och få i sig lite mera kolhydrater via den vägen. Man kan också använda kolhydratspulver, en så kallad carboloader. Nummer två, sätt i er ordentligt med energi tidigt i loppet. Alltså ungefär första halvan. Drick ordentligt med sportdryck. Stanna gärna och ta en bulle eller någonting annat att käka. Så att, för när du väl går på energibrist på slutet av loppet, så spelar det ingen roll hur mycket du käkar. Då är musklerna redan tom och du har ingen chans att få tillbaka den energin. Käka mycket i början på loppet. Och nummer tre, se till att du har riktigt grymma skidor. För det spelar en riktigt avgörande roll på Vasaloppet, som är en relativt sett ganska flack tävling. Så se till att du har bra preparerade skidor. Belaget ser riktigt schysst ut innan start. Och sen är det bara att tuta och köra. So I can say hello my only one. Just like the morning sun, you keep on rising to the sky.